aus Schweden, Marianne Thunderstorm Alvor! Det är många gånger som jag själv har funderat på att lägga handskarna på hyllan. Och jag tänkte, jävlar, den här tjejen, hon menar allvar. You know, she's very technical in the ring and a great pressure fighter. Varför ska jag låta någon annan påverka min dröm och det jag älskar att göra?